Igår plockade jag in en himla massa rädisor. Men jag orkade aldrig ta tag i dem. Det var för mycket att göra och middagen blev omplanerad och de blev liggandes i ett knippe på bänken. Nu idag när jag ska ta hand om dem så vet ni säkert de blir alldeles så här dassiga och mjuka. Ni ser, tråkiga, inte ett dugg roliga. Men då kan man ju bli lockad kanske att slänga dem på komposten. Men gör inte det. Gör så här istället. Jag har en skål med vatten. De här har legat i 1 timme ungefär. Oj, hörde ni krispet? Helt perfekta. Supergoda. Som nya.